match nummer 3 i 37 kilo. Jag menar Valton Kastrati, tänker på. Han möter från Lundstedas storebror, Firas Stein. Men Valton slappna av nu. Ingen armbågen har kört. Kom igen nu. Valton, kör nu. Fler slag. Vänta inte på han. Kör Valton. Fortsätt inte på ett slag. Bra Valton. Lugn Valton, lugn. Bra Tony. Upp med händerna när han slår. Upp med händerna när han slår. Med händerna. Kör Tony, du kan. Fler slag, fler slag. Heja, vad fan. Killar, heja på honom. Alla heja på honom nu. Kör Valton. Ja, vem tog mina honom? Fram. Men Valton! Hur ska det vara jag? Valton, fler slag nu. Framåt nu hela tiden. Kör nu. Vänta inte för länge. Kör Valton, vad väntar du på? Fler slag. Fler slag. Fortsätt där. Fortsätt där. Jävla pickpocker nu. Men Valton! Kom igen nu Valton. Kör hela tiden. Kom igen Valton! Kör Valton. Fler slag Tony. Men Valton! Fingerdering Valton. Bra. Fortsätt. Upp med händerna. Låt inte han slå dig. Men Valton! Gardering Valton! Med Valton! Upp med händerna Valton. Låt inte han slå dig för mycket. Men det är bra Valton! Bra Valton. Huvudkropp Tony. Upp med händerna. Fingerdering nu Valton, han slår. Kom igen Valton. Fortsätt Valton, fler slag, fina slag. Upp med händerna Valton, han slår. Lätt på fötterna. Vad tog du upp händerna? Jag är dum i huvudet. Bra! Igen, huvudkropp. Upp med händerna, låt inte han slå dig. Fingerdering. Men Valton! Kör Tony. Skit i han, kör ditt. Men Valton! Va? Ilskan. Slappna av.
Gå inte bakåt. Fram. Kör nu Valton, sista. Upp med händerna Valton, han slår. Upp med händerna. Han är öppen gard. Jabben. Lugn Valton, snabba slag bara. Jättesnabba slag. Upp med händerna. Jobba Valton. Garderingen Valton. Slå nu. Så ja. Vänster höger. Kroken också. Upp med händerna Valton där. Låt oss han slår i huvudet. Jobba. Han är trött Valton, kör nu. Fortsätt Valton. Med Valton. Framåt. Satsa inte, dra det lugnt. Lugnt. Bra. Bra, uppercut krokar där. Fram Tony. Och fortsätt. Upp med händerna och slå, upp med händerna. Vänster hela tiden. Kör Tony, jabben. Fin jabb. Kom igen Valton. Kör Tony. Upp med händerna och slår. Upp med händerna. Först hela tiden. Bra Valton. Kör Tony. Bra. Med Valton. Uppercut och krokar också. Bra. Jättebra. Bara satsa nu. Han har väl fått på hela tiden. Bra Valton. Jättebra. En applåd, kom igen en applåd. Ja! Valton, gå och hälsa. Bra Tony!